Vi ser ju framförallt att det är unga utan gymnasieutbildning och utrikesfödda som inte får sitt första jobb i Sverige. Och därför tror ju vi att det skulle behövas en ny anställningsform där man får den här möjligheten att pröva på ett jobb. Dessutom så tror vi att man skulle sänka skatten just på de låga inkomsterna så att det alltid var lönsamt att jobba istället för att vara i bidragsberoende. Det tror vi vore väldigt viktigt. Sen är jag ju jätteförvånad. Stefan Löfven och regeringen har ju själv en prognos som handlar om att 1 miljon människor kommer att vara i utanförskap år 2020. Det nämnde inte Stefan Löfven med ett enda ord. Liberalernas Jan Björklund verkar ju vilja ha igång den här debatten igen om lägre ingångslöner som var rätt het för några månader sedan. Och Stefan Löfven vill ju prata väldigt mycket om den svenska modellen. Hur långt ifrån står ni varandra egentligen, skulle du säga, S och M? Alltså, jag upplever väl som att S och M är väl i grunden överens om att riksdagen ska inte stifta lag om enskilda lönenivåer för olika grupper i samhället. Däremot har vi ju en väldigt stor konflikt kring huruvida man tycker ser det här behovet av en ny anställningsform för unga och nyanlända. Och det är ju där vi också hittar gemenskapen i alliansen. Anna Kinberg Batra, din partiledare, pratar ju väldigt mycket här inne om en plan för ett starkare Sverige. Vad betyder det egentligen? Ja, det handlar ju om att vi behöver nu en plan för ett starkare Sverige som handlar om 5 saker. För det första, man måste ta ansvar för ekonomin och minska kostnader för både bidrag och flyktingmottagande. Det andra handlar ju om att man måste ha nolltolerans mot dåliga skolor. Det tredje handlar om att ha fler enkla jobb. Det fjärde om tillväxt i hela landet. Och det femte, en trygghet att lita på. Det här är ju vårt sätt att visa att Sverige står inför stora samhällsproblem och man måste ha en plan vad man ska göra åt detta. Stefan Löfven talar om att han vill utveckla den svenska modellen, men de har ju inga förslag för vad de vill göra.